Nu ska det handla om att skolstarten ju närmar sig och det kan ju, vara en, kan ju förknippas med en hel del oro för många barn. Och det Precis. ska vi prata mer om nu tillsammans med Jenny Jägerfelt som har tagit plats i studion. God, God morgon Jenny och välkommen tillbaka från semestern. Tack så mycket. Har du haft en bra sommar? Ja, jättefin sommar. Ja, Väldigt fint väder. Ja, och det är ju det. Man har ju haft det så bra så att... Det kan ju vara svårt att komma tillbaka till jobbet, det kan vara ännu svårare att komma tillbaka till skolan, man kan få ska gå upp en nivå när man träffar nya klasskamrater och det kan vara jobbiga situationer. Så det finns mycket att ta i det men mm. vad skulle du säga, vilka är de vanligaste liksom anledningarna till att man blir orolig inför skolstarten? Det är väl alltså delvis vänner förstås om man ska få några kompisar om man känner några sen tidigare i den klass man hamnar i och också läraren förstås om man ska få en lärare som, som ser den och förstår den eh, om man ska känna sig trygg med men också om man ska klara alltså skolämnena om man klarar av det som krävs och sen kan också många vara det var så inför jumpan eller också så lite konkreta saker som tänk om jag inte hittar i skolan om man har kommit upp till sjuan eller så, där, mm. så kanske man ska vara i olika klassrum och så kanske man är rädd för att men tänk om jag inte kommer att hitta och det är kanske lite lättare att hantera än att man är väldigt rädd för andra saker mm. Jag kommer ihåg det, det finns jättemycket att vara nervös för när jag ja, började högstadie ja. till exempel. Ja. Men, men om man har ett barn som kanske ska börja i skolan för allra mm. första gången och känner en, en oro som ju säkert många kan göra. Mm. Vad kan man då göra som förälder? Delvis så tänker jag att, att lyssna på barnet. Liksom, och vad är det som du är orolig inför? Är det liksom vänner eller är det hur skolan ser ut? Och så där. Och, mycket, och sen kan man ju normalisera mycket och tänka att det är väldigt naturligt att vara nervös inför någonting som man inte känner till. Men att då liksom tala till de sakerna som barnet faktiskt känner till. Ja, men du vet Vi var ju där och tittade på skolan. Om man inte har varit där kan man åka dit och kolla på den. Ja, men om de här två personerna som du känner till, de ska ju börja i din klass. Och, så att Man liksom talar till det som barnet känner till. Och Sen kan man också fråga just här, lite mer konkreta frågor. Vad är det som du är rädd för? Är det rasterna? Eller så där. Sen brukar de flesta lärare i När man börjar skolan var väldigt väldigt bra på att få ihop gruppen. och liksom, alltså Man jobbar väldigt mycket med att få ihop gruppen så att det blir en positiv start. Mm. Och som förälder kan man ju tänka på att, man så här, att, man, att ens egen inställning smittar ju av sig väldigt mycket på hur barnen känner inför skolan. Så att man själv säger att det här kommer bli spännande. Mm. Det här kommer bli roligt. Så att man förmedlar den stämningen även om man själv kanske haft negativa Jag tänker som förälder, det kommer säkert ganska orolig själv ja, gud, ja, också. Det är ju saker som ja. händer men det är ju mm. jätteviktigt då hur man faktiskt Ja men hur man, man... faktiskt förmedlar så mm. kanske man får ta sin egen oro om man, om man själv har haft negativa upplevelser eller om man kanske har haft ett äldre syskon som haft jobb så kanske man är rädd att det ska återupprepas mm. att man tar det kanske med sina egna sitt eget nätverk mm. då, och prata med andra vuxna. Men förmedla en positiv känsla Ja det så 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 här blir kul mm. ju. Men som du sa då också för det är ju ungefär en vecka kvar kanske innan de flesta mm. börjar det är ju inte för sent man kan ju gå och ta en promenad till skolan och bara kring på skolgården lite och här kan du ska gå och här kan ja. du leka och så alltså att man gör en sån grej av det också, Precis, för, nu den här veckan då, Ja verkligen, för mycket mm. tror jag av rädslan och liksom när man kanske känna oro inför det, det som alltså man inte vet någonting om mm. så att det kan ju hjälpa att titta på en bild på en lärare på, liksom, på nätet om man nu inte mm. nu har fått träffa den personen innan man börjar skolan falla för första gången brukar de flesta ha gjort ett besök liksom, i, i förskoleklassen för att se hur, hur funkar det mm. sen i skolan Om man redan går i skolan då och kanske ändå inte tycker om det och mm. liksom, har ont i magen nu för att, för att börja skolan igen vad kan man göra då? Där behöver man ju som förälder liksom, äh, försöka reda ut lite grann, vad är det är som det handlar om. och Det är ju inte alla barn, barn som pratar lika öppet. Man kanske inte känner, det beror på hur relationen mellan barn och förälder ser ut förstås. Men då behöver man ju försöka ransaka och, och kolla noga vad handlar det handlar om. Handlar det om vänner? Handlar det om läraren? Handlar det om att det är ett jättejobbigt till exempel arbetsklimat? För det är en sån sak som... Alltså, ibland så tolereras ju ett sätt att prata på, eller till och med våld eller andra kränkningar som aldrig skulle tolereras på en annan arbetsplats. Att man får tänka på att det här är en arbetsmiljöfråga om det är till exempel väldigt stökigt i klassrummet som man behöver ta upp med, med läraren eller med mentorn om inte det hjälper också med rektorn. Sen måste man också liksom ge lärare lite tid att försöka fixa saker. Om det är till exempel en stök i klass, att man inte ena dagen bara nej, nu funkar inte det här. Och sen två dagar senare, det funkar fortfarande inte. Ja, men det tar lite tid att genomföra förändringar. Men att försöka undersöka, vad är det som, som inte funkar? Som inte känns mm. bra. Mm. Sen tänker jag en annan sak. Det kan jag också, vi nämnde när man börjar högstadiet att det händer mycket med barnens kroppar. Och man mm. går igenom, man, man kommer upp i tonåren och det är mm. och Man kanske får, har fått bröst eller menstruation eller vad mm. det kan vara. Sådana saker som så man kan vara mm. orolig för hur, hur de andra ska ta det. Och sådana saker. Liksom. Ja, men verkligen. Ja. Väldigt många är rädda just för att man ska bli utsatt för ett eller annat ja. sätt. Liksom. Men ha, jag tänker att har man en bra lärare så förstår den läraren att man kan behöva gör sådana här övningar som man gör nästan för förskoleklasserna eller för ettorna kan man också behöva göra liksom i ja men i sjuan eller till och med gymnasiet att gruppa ihop klassen. Mm. Att ägna den första tiden åt att liksom få ihop gruppen så att det blir en, ett fint arbetsklimat som man kan jobba med. Istället för att ni ska lära er de här grejerna. Mm. Och det tänker jag också som förälder om man har ett barn som är orolig för väldigt många olika saker. Att man kanske får prioritera okej. Okay, vi kanske inte kan jobba på alla fronter samtidigt. Men vad är viktigast? Vad måste vi börja med? Är är det vänner? Okej, då försöker vi se hur kan vi kan liksom utöka ditt nätverk. Vilka kan du faktiskt prata ja. med? Och bosta så... barnet att våga kanske ta kontakter själv och mm. våga. Be, beta av liksom, att ta ett eller problem eller ta en oro i taget? Ja, men sätt, lite så, liksom. annars blir det lite överväldigande kanske. Ja. Oh, alla de här sakerna känns jättejobbiga. Men ofta liksom, är det bra att kamma ut. Finns det någonting som funkar bra? Ja, men det funkar bra på de här lektionerna. Mm. Okej. Mm. Så. Men du kommer tillbaka om en liten stund och ja. vi tänkte uppmana er där hemma uh, maila nu Jenny och ställa era frågor på adress tv 4se för det här är ett ämne som engagerar. Ja men det är ju det det finns många frågor att ställa så maila gärna in till Jenny Ägerfält så kommer du tillbaka lite senare i programmet. Tack så Jag länge. länge.